Jag har den senaste månaden sett på några debatter mellan som finns på Humanisternas webbplats. En med Ted Harris och Christer Sturmark och en där Christer Sturmark var med tillsammans med Tuulikki Koivunen-Bylund. Och sen den här debatten med Elisabeth Järle. Och där är ju en sån här liksom fråga som fascinerar mig som kommer tillbaka. Och det är det här med vad man menar med att alltså, tro på Gud. Och Sturmark kan är lite fräck och elak och så och säger då att för honom så är det liksom den... När de gång på gång säger att men så tror inte vi. Och det här med den här som kan ingripa och handla eller och sånt. Men så tror inte vi. Det är liksom passerat. Det är liksom historia. Och till slut så säger han att alltså, vad han fattar så är det ungefär som homeopati. Det är liksom en knappt en molekyl kvar av Gud det, hos sådana som Elisabeth Järle, Ted Harris, Corey Hammar. Alltså de här som är de... tongivande, moderna, hermeneutiska eller liberala eller radikala krafterna i Svenska kyrkan. Och jag känner ju eller tänker sådär då att, att det är lite intressant för att en av de här nyckelpunkterna är den tolkningen av kristen tro som jag har formulerat i att den förutsätter inte, den bygger inte på tro på Gud. Och att jag deklarerar tydligt att jag tror inte på Gud. Jag tror inte på ett liv efter döden. Jag tror inte att Jesus uppstod från döden. Och ändå gör anspråk på någonting. Alltså ha kontakt med själva livsnerven i kristen tradition, i kristen tro. Och jag har ju insett att den hållningen är, alltså inom en organiserad kristenhet så är den hållningen omöjlig och ohållbar. För att där är det viktigaste för att finnas med, kunna jobba, bära upp ett ämbete. Det är att man på ett eller annat sätt kan säga, jag tror på Gud. Vad man sen menar, det är liksom... sekundärt, det är inte viktigt, men att man utan att darra på rösten, utan att rodna, kan säga jag tror på Gud. Och gör man inte det så kan man inte existera inom kyrkans ram som aktivt verksam, bidragande till verksamheten. Och det är väl det som jag nu långt om länge måste inse och acceptera och den hållning jag står för, jag tror att den är svårare, mer landad, mer ohanterlig för de här radikala, framåtriktade krafterna i kyrkan än en Sturmarks och humanisternas radikala religionskritik är, så att säga. För att de tar liksom avstånd från alltså, hela paketet eller hur man ska uttrycka det, och det gör ju inte jag. Det är ju liksom en av de viktiga saker som har blivit tydliga på senaste året och med en extra skärpa sista månaden. Men det är faktiskt värt att notera att jag skriver om det här redan i en kommentar som finns på webbplatsen i november 2006. Att det kanske är dags att lämna den här etiketten kristen. Att det är för... att det är lättare att vara verksam med det jag står för då helt utanför de här ramarna.